är Kvartett Safir. Vilket stycke ska de spela? Vi ska spela Shostakovich sin strykekvartett nummer 8. Stycket skrev Shostakovich under den kalla krigen när han hade varit i Dresden och sett bombing. Så han var väldigt sint och frustrerad. Mm. Och mycket hat i stycket. Ja, vi gläder oss till att höra detta stycke. Å være så samstemte, det sier meg bare en ting, og det er... Filharmonien i Wien eller noe sånt, så hadde man trodd det. Der er så en gullknapp verdig. Tusen, tusen takk. Gratulerer! Dere er det endelig til semifinalen i Norske Talenter. Tusen takk for at dere kom. For en gullknapp, Janne.